volume, pump up the volume, dance, dance. Crack your way, games. The man with background, you know my new sound. Now what's my definition? I'm a big, big girl. Då har Backspin hamnat i Göteborg på ett härligt café som heter Le Petit. Och det är alltid kul att träffa folk som har blivit omnämnda i podden lite. Så här sitter han nu mitt emot mig, Robert Molnar. Välkommen! Tackar, tackar. A.k.a. Mikro. Ja, Gudinan. Ska vi börja i den enda då? Vi tar mikro direkt så vi vet varför. Mikro, ja. Det kom från 82-83 där när jag började spela. Jag var med en förening, en jugoslavisk förening på den tiden. Och vi skulle köra lite ungdomsdisco. Vi visste inte vad vi skulle kalla diskoteket för. Så vi kallade det för mikrotek. För att det var bara små människor som var där? Nej, det var väldigt lite ställe. Vi kanske fick plats 40. Mm. Ja. Och sen samtidigt var ju breakdance kom ju väldigt mycket. Så vi bildade en hiphopgrupp som kallas för Micro Crew från diskot. Eftersom jag var DJ och typ ledare så blev jag kallad för Micro. Okej, okay. Och det har suttit i? Det har suttit i sen dess då, i några år. Flera man har pratat med har ju liksom haft dig som förebild. Du var ju en legend redan innan. Ja, typ. Ja. Men hur började det kalaset då? Du är från Göteborg kan man höra. Ja, Göteborg, ja. Ja. Born and raised. Born and raised, ja. Mm. Hur du började? Nej, men det började väl. Hur kom musiken in i bilden? Ja, jag var med familjen. Mamma sjöng mycket och tyckte om musik. Och lyssnade på Elvis Presley och lite sånt där. Mm. Nej, så har jag alltid gillat ny musik. Början på 80-talet kom ju mycket New Wave och det här. Synt och sånt där som man köpte. Mm. Och då kom ju breaket där med Michael Jackson 82, tror jag, han släppte sitt Billie Jean-album som han köpte. Ja, just det. Och med den plattan så gjorde jag min första beatmix då, med okay. Billie Jean. Och det är ju ganska häftigt. Ja, det är stort. Och det var på den här föreningen då. Ja, just det. Mikrotek. Där vi var på dagarna och öva. Men hur hade du bestämt dig innan så här, nu, DJ, det ska jag bli? Nej, men det var mer som en hobby. Mm. Vi hade ju en tung gubbe, Sunny X. Som var i Göteborg, som spelade på Heaven då. Och det hängde man ju hela tiden och kollade på hur han gjorde, hur han mixade och scratchade. Och man var ju helt tokig. Och så fort man var klar där så stack man över till föreningen, lånade nycklarna och så var man där hela dagen. Och mixade. Och där fanns det grejer liksom som man kunde spela på. Ja, men det fanns 1200, men det var så här, man fick rulla med pitchen. Ja, just det. Remdrivna då. Mm. Så det var ganska jobbigt att beatmixa, men jag lyckades ändå. Och då var man ju glad och tokig, va. Och så gjorde man den här mixen 150 gånger. Så att det skulle stämma och passa. Ja, så man trodde verkligen man klarade av det. Men hur gammal var du här då liksom, när det här började? Det var 15, va? Mm. 15-16. 15-16, ja precis. Ungefär. 14-15. Där det började då. Mm. Och idag så spelar du jättemycket fortfarande, eller hur? Ja, förra veckan spelade jag 6 dagar. Och veckan innan gjorde jag 9 gig på 6 dagar. Så det är ju, men det blir mycket. Man kan säga att du jobbar som DJ. Det är professionellt, jag lever på det. Ja. Inte sådana här hobby-DJ som jobbar en dag i månaden och tror med discjockeys. Nej, utan det är ditt jobb. Liksom. Ja, herregud. Men är du resident på något ställe här i Göteborg? Ja, eller? Lounge jobbar jag mycket på. Ja. Jag är resident. Sen gästade jag mycket ställen. Mm. Förra veckan var jag på Lolo en tisdag och då var det bara techno. Då bonkade man järnet och det är ganska kul. Men är du en sån bred DJ, alltså en helt prestigelös spelare, det som krävs? Ja, verkligen. Som på lounge så kör jag mycket hiphop till exempel. Och sen om man kör på terrasserna bak, ni som har varit på lounge som vet. Ja, exakt. Ja, det blandar med mycket karibiska rytmer med afrobeat och sådär. Och sen kan jag spela hårdrock en kväll. Jag ska spela på Maiden nu på Ölvi kvällen där. Att, på förfesten typ? Men de bygger jättetält utanför Ölvi. Mm. Så man sitter och värsar. Och där ska jag stå och spela massa hårdrock. Eller Iron Maiden då kanske? Nej, inte så mycket Iron Maiden som de ska spela. Ja, just det. Så att det blir ju ganska tunga grejer. Så det
ja, som sagt var. Ja, men det är väl ganska härligt att vara sådär bred också, är det inte det? Och kunna liksom ta vilka gig man... Jo, ja, det är viktigt tror jag också i dagsläget om du ska överleva som DJ. Kör du bara house eller kör du bara, då måste det vara ett väldigt stort namn. Mm. Mitt namn är okej då i Västsverige, så ja, att, men då måste man ju kunna spela på nästan allt möjligt för att överleva. Ja. Mm. Men om vi är tillbaka på mikroteket då, där ja, du stod och tränade hela nätterna, och sen hur tar man sig vidare därifrån ute i DJ-svängen? Tävling, SM-tävlingarna som DMC-tävlingarna. Just det. Fick man upp ögonen för. Så jag tror 85. För du var väldigt intresserad av det här tekniska. Ja, herregud. Ja, ja, jag höll på hela tiden. Mm. Så att 85 var ju den första tävlingen tror jag. DMC som jag ställde upp i. Mm. I Göteborg. Hur gick det då? Ja, gick åt skogen. Ja. Man var ny, men man fattade ingenting. Man tyckte det var bara roligt. Man kunde göra en beatmix eller två. Då var man ju kung, men... Det var lite mer än så. Lite mer utvecklat på den tiden. Så att det var alla egentligen. Nästa var alla 86 då. Sen 87, det var alla då. Det, ja, då exploderade det. Ja, sparkade igång för mig då. Ja. Då hade jag tjänat in till 2-1200. Mm. Och jag mixade. Och så vann jag SM 87 då. Just det. Men då hade du tränat hårt också. Ja, herregud. Körde 6 timmar per dag. Mm. Hela tiden. Men fortfarande så var man ju ganska dålig. Om man jämför med internationella mått så var man ju inte så jättebra. Nej. Men det var väldigt kul. Jag var i Norge då. 86 var i Norge och spelade. Och då träffade jag Norman där. Och vi bestämde att nu träffas vi i finalen 87 på DMC. På Royal Albert Hall i London. Och mycket riktigt så vann han i Norge och vann i Sverige. Och så möttes vi där. Så det var ganska trevligt. Men hur gick det då i finalen? Det gick dåligt också. Det gick dåligt? Ja, kass. Det var fortfarande... Ja, kass tror jag inte att det var. Nej, men jämfört med USA då. Som, de var ju, gjorde sådana grejer som man bara ramlade baklänges. Ja. Men för att de tränar mer eller för att de bara var bättre? Nej, men det är mer i deras kultur tror jag. Ja. Men sen 88, då började hända saker. Då var jag fortfarande kvar. Då var ju Rasmus Lindvall och Robert Watts med. Mm. Och vi bufflade ju med varandra i flera år där. Mm. Men det var där du började utveckla sig. Så att, nej, men det var riktigt kul. Riktigt kul. Men du var det 87 sa du? Var det sista gången du ställde upp i? Nej, 87. Sen började de med Europamästerskapen 89. Mm. På Mallorca. Och där kom jag ju trea då, EM. Då fick jag ju igång det igen då. Och sen 90 var jag med igen och vann SM. Och så kom jag tror jag kom sexa i VM då, det året. Så du har gjort dina program kan man säga? Ja, herregud. Det var riktigt kul. Man saknar det, men man får sådana kickar ibland. Men kräver inte ganska mycket av en själv och liksom... Det är som träning för ett maratonlopp eller vad som helst. Ja, men du måste lägga ner minst 4-5 timmar per dag om du ska hänga med. Och riktigt. Men hur gjorde du då? Gjorde du ditt set färdigt och sen så bara nötte? Eller hittade man saker efter vägen? Eller? Jag gjorde ett set som jag nötte, men man kan ju förändra det då och då. Men man kunde sätta veckaklockan på 4 på morgonen och så vaknade jag och så gick jag upp och så gjorde jag setet för att det ska sitta. Ifall man får en blackout, det händer ju också. Ja, just det. Så det ska sitta i muskelminnet. Ja, exakt. Så, nej, men det... Så 90 där så vann jag SM igen. Och det var en boost igen, faktiskt. Det var kul. Sen öppnade ju skivbutik och lite andra saker som man hade... Men 90, då spelade man fortfarande vinyl bara? Vinyl, ja. Mm. Sedan började komma 91-92 där. Ja. Var du pigg över på bytet? Nej, det tog lång tid faktiskt innan jag gick över till CD. Han är ju lite... Jag tror många är rädda för tekniken som kommer. Och inte vågat ta tag i det. Mm. Jag känner jättemånga idéer som... Aha. Men USB har ju, som du vet själv, USB är ju det som gäller nu. Ja, ja, det är som har i sig skivväskan fast den är mycket, mycket lättare. Mm. Ja, verkligen. Men å andra sidan, när du kör med dator och controller då, så är du uppkopplad via nätet så kan ta hem grejer samtidigt som du spelar och lägga upp det. Så har du hela världens musik. Men hur är den utvecklingen tycker du? Är det bra eller dåligt att man kan göra så? Jag tycker det är bra, faktiskt. Men jag tror mest när du spelar öppna ställen, typ om du spelar på bröllop eller om du spelar på fester eller...
på sådana ställen. Då är det ganska bra att kunna ta önskemål. Har du inte den så kan du ladda ner. Men spelar du på klubb, då spelar det ingen roll egentligen. Nej. Då räcker det med att sticka. Du kommer ju avverka kanske 50 låtar ändå. Mm. Och du vet ju vilka låtar du kommer avverka. Så att... Och publiken är inte så önskekräsen då? Nej, men, nej, de är ju där för din skull, för att höra hård musik. Och så säger de, ah, han spelar dåligt eller bra. De säger inte att han spelar dålig låt, utan det är ju hur kvällen har genomlidit och hur den har varit då. Vad en bra dålig eller dålig kväll. Ja. För antingen för DJ eller för gästen. Ja, exakt. Men du, när du höll på med det här SM nötandet då lidade du också. Du har ju liksom försökt dig som DJ hela ditt liv. Ja, verkligen. Jag har spelat hela tiden. Visst har man ups and downs, för det mesta har jag haft ganska bra med jobb, så jag har klarat mig. Gjorde lite remixar och produktioner med en kille som heter Gordon. Som fortfarande spelar. Vi jobbar ihop. Då jobbar vi lite med Svemix. Med Stina och de gubbarna. Mm. Gjorde någon remix på deras label. Och sen, ja. Vinylmania. Gjorde någon remix för dem. Vinylmania dyker alltid upp i de här samtalen. Ja, vi gjorde remix. Det är en gammal ikon liksom, i disco. Ja, verkligen. John Wallin på Vinylmania. Mm. Han brann för DJ:erna och han hade även hand om DMC, så att... Men du öppnade också skivbutik, sa du? Ja, Extra Records med en kille som heter Jujan Angervall. Han hade butiken, men så gick in som delägare. Det var ju bara import. Mm. Så det var jävligt. Vinyl 12 för 99 spänn då på den tiden. Ja, från 69 till 99. Ja. Så det var jävligt roligt. Det tog in massa ettor som DJ fick slåss om och sådär. Hade man ett ex och det fanns inte mer, då var man ensam. Det var ingen... Då fanns det ju ingen annanstans nej, heller. Nej, det var... Inte som idag, där kan man hitta den lite överallt. Ja, herregud. Det var kopiera och skicka iväg. Ja. Det ju... Men det var också lite skärm på den tiden, var det inte det? Nej, men det var ju så... Nu har ju Energy i dagens läge och så spelar upp pizza. Men på den tiden så var det diskjocken som fixade till hitsen. Mm. Det var de som bestämde vilka låtar blev hits. Mm. Som satte standarden liksom, hur exakt, det skulle låta. Exakt, i stan, ja. Så det var ju många skivor vi sålde som vi gjorde hits i Göteborg. Mm. Som alla DJs var tvungna att ha för att hänga med. Och det är ganska god känsla. Men från mikroteket då till, vad ska man säga, till mer professionellt spelande. Hur såg det steget ut? Var det så att du blev upplockad eller fick du jaga för att gigga? Efter det här klubben då så fanns en nattklubb som heter Blitz som var väldigt liten på Friggegatan. Ägaren hette Leo, han var grek och vi körde igång en hiphopkväll på söndagar där mellan typ 6 och 11 och sånt där. Det här var du kanske 18-19 år eller? Ja. Mm. Så körde vi igång hiphopkväll där. Entrén var typ 20 spänn och sådär. Så vi hade hiphop battles och tog med trummaskin 707 och så bara scratchade vi till den trummaskinen i 2 timmar. Ja, det är ju fantastiskt. Ja, det var helt galet var det. Ganska nischat, men... Ja, det var bara hiphop. Det var ju stenhåll. Vi var stenhåll. Men och vilket år är det här då? Det här kan nog vara 83-84. Ja, det är så pass tidigt ändå. Ja, ja, visst. Och i det, eftersom Sunny X då, han börjar ju på de här ställena på Friggegatan, så kändes det ganska skönt att gå i hans fotspår lite. Och så körde vi en hiphopklubb säkert 1,5 år. Det var jättemycket folk och det är många som pratar om det fortfarande idag. För då måste ni ha varit banbrytande med den grejen nästan i Göteborg. För att hiphopsvängen var ju väldigt, väldigt smal i början på 80-talet här. Ja, verkligen. Ja, men det var en av de första klubbarna som körde bara hiphop. Jag menar, kom Grandmaster Flash The Message, den kom 79 eller sånt där. Men det var ju borta i Amerika. Ja. Ja, vi blir ju väldigt peppade på den här Beat Street, den filmen som kom. Mm. När vi såg den, då var det bara hiphop för hela African Bambaataa och allt det. Ja, just det. Ja. Riktigt härligt. Ja, riktigt bra. Då bestämde vi det här med Micro Crew och sådär. Vi fick tag i röda jackor som vi målade själva på... Oh, riktigt så här Brooklyn style. Ja, visst. Måla på... Ja, jag har ju fortfarande bilder på det och sådär kvar. Man ser att det är... Hittar röda jackor någonstans i någon släng. Så jag vänt ut in på dem och så... Måla på dem. Gick ni runt som ett crew? Då? Ja, alltså visst. Crew. Ja, visst. En liten bandspelare med musik på så gick man runt i Gamlestad. Hade man på axeln då? Så bergsprängade nästan. Ja, det hade vi inte råd till. Vi hade en sån liten. Ja, en sån här liten portabel med handtag. Ja, exakt. Med handtag fick man där. Vad tuffa vi är då. Ja, skitballa. Ja.
Ja, men 1,5 år höll den här hiphopklubben på i alla fall. Ja. Varje söndag, i stort sett. Typ i stort sett, ja. Mm. Varje söndag. Och växte det under tiden, eller var det samma publik? Nej, vi körde det så länge och sen la vi bara av. Jag kommer inte ihåg varför det blev så, men det var jag som ville vidare och spela på klubbarna i Göteborg då. Mm. Så jag kom ju i kontakt med Lasse Dolk på Gamleport där. Mm. Började spela lite där. Du har säkert hört talas om honom också. Men hur var konkurrensen då på den tiden? Det här är också, vi är fortfarande i början 80-talet. Nej, det var ju stentuff. Man var ju tvungen att vara jätteduktig. Ja, det var det så. Ja, man kom med sina plattor och så gick man upp och så lärde man känna alla diskjockerna och så gick man fram och den här plattan köpte jag förra veckan. Lyssna på den här. Ja, den var fet och så spelade han den och så tyckte han det var kul och så höll man på så. Sprang runt till alla ställena. Mm. Sen blev man ju upplockad och så kanske det blev, någon blev dålig eller han blev sjuk eller så fick man ju hoppa in. Mm. Då gällde det att visa vad skåpet skulle stå. Det har jag ofta hört många som... Det är väldigt mycket tillfälligheter som gör också att man kommer in på ställen. Det är någon som är sjuk eller det är ett bananskal här. Ja. Eller. Jo, men det är så. Det är verkligen så. Då, även om man är duktig så måste man... Det är ju, som jag alltid säger, det är ju en massa politik. Det är svågen som ska spela och jag känner honom och hon känner han. Och det är svårt att komma in. Och så, som du säger, det är bananskalseffekten. Mm. Det är den som måste till om du ska in på de stora ställena. Men har det varit lätt att få gig för dig överlag? Efter tävlingarna var det ju ganska lätt. Mm. Då man annonserade ju på ett annat sätt förr i tiden. Det var ju tidningar och sånt där. Ja, jag vet någon riktigt skönt uppslag ifrån GP va? Eller något sånt där med teknikspelare. Ja, just det. Du har en annan frisyr idag. Ja, verkligen. Långårig. Den var riktigt skön den. Ja. Kan man se från några härliga klipp också från på YouTube tror jag. Ja, det är några klipp nu som är florerar. Ja. Men det var ju reklam för tekniskt, ja. Och sen det året då vann ju Robert då. Mm. Så både jag och Rasmus var på samma omslag. Och då slängde de fram den här CD-spelaren. Första teknisk CD-spelare som inte funkade överhuvudtaget. Som var katastrof. Som såg ut som en gammal portal nästan. Ja, just det. Den var lika stor som en 1200. För att man skulle kunna slänga in den istället för en vinylspelare. De hade tänkt till där, men den funkar ju inte alls. Nej, det var ingen start. Det tog en sekund innan man tryckte på play. Ja, det gick inte att putta på eller pitcha ordentligt. Nej, det svarade ju inte alls. Mm. Ja, det var ju Deno som var den första spelaren, tror jag, som slog igenom. Ja, så den blev ju standard ett bra tag innan Pioneer satte ribban. Ja, det kan man säga. Mm. Kan man säga. De har ju gjort det nu, kan man säga. Ja, herregud. Vi ska se, vad är vi vidare? Jo, jag frågade om det har varit lätt att få gig. Mm. Har det liksom varit räkmacka hela vägen så? Nej. Som jag sa, det var upp och turné och jag låg i lumpen där början på 90 då samtidigt som vi öppnade skivbutiken. Mm. Då hade man ju inte tid att spela och visar man sig inte så kan man bli bortglömd. Mm. Och det är väldigt viktigt att hålla sina kontakter varma då. Och höra av sig, kolla läget, behövs det, vad finns där och sådär. Så att, ja. Nej, men jag har haft ganska tur. Jag har haft gig hela tiden, mer eller mindre. Mm, för du sa att när det var lätt att få gig efter tävlingarna sådär. Mm. Men då bokade man väl dig som person egentligen då? Ja. Men var du nischad på något sätt då? Eller var det så att du kom och lirade beroende på vilken klubb det var? Eller? Nej, jag var så nischad. Det var liksom inte hiphop-dunket så? Ja, men, nej, jag har alltid gillat att blanda, jag har alltid gillat att chocka. Så kanske om jag spelar på Park Lane som var väldigt trendigt på den tiden. Då kanske det var lite house och lite R&B och sådär. Så kunde jag slänga in Pantera-låt och tumma hela golvet och stå där och headbanga själv då med mitt långa hår som jag hade på den tiden. Och tyckte det var ganska roligt. Men det blev ju... Det är många som spelar på det sättet idag och blandar in hur allt som möjligt. Ja, även de allra största man sett på de här stora festivalerna kan slänga in lite vad som helst. Ja, kunde Angelo slänga in Håkan på Ullevi så... Alltså, och det gjorde jag redan på 90-talet för jag tyckte det var roligt då. Ja, för då var det ingen som fattade det. Nej, nu fattar jag. Det är många som gör så. Det är roligt. Ja, det är kul. Man ska ju roa publiken. Och, ja, så att det blir fest. Det kan bli ganska strikt och ganska koncentrerat ibland. Mm. Men visst, är det en teknoklubb, då kan man ju inte slänga. Då blir det ganska konstigt. Kanske några vokaler, för att det måste ju ha bitet fortfarande. Mm. I och för sig.
Men finns det fortfarande mycket nischade klubbar här i Göteborg? Ja. De som är coola, de gillar i house då. Mm. Naturligtvis. Nischade. Ja, det är Lolo, de kör techno då. Sen har du Backyard. De kör också lite mer hårdare grejer. Sen Locatelli har ju funnits jättelänge. Och där är det bara house slash techno. Mm. Ja, sen är det inte så mycket. Det är mycket mainstream alltså. Det handlar om att tjäna pengar. Som alltid. Ja, och vi är i Göteborg. Och det är, även om det är mycket folk i Göteborg, så är det väldigt få som går ut. Och de som går ut, de vill ju ha Håkan. Så jag tror att det är med Håkan alltså. Håkan har fått nog av Håkan i den här stan nu. Ja, herregud. Det har varit för mycket. Ja, två utsålda på Ullevi va? Ja. Ja, det är sjukt. Det är sjukt. Ja, det är sjukt. Ja. Men parallellt med arbetet då, vad har du gjort? Liksom, har du levt ditt jobb eller har du lyckats bli någon form av människa också parallellt? Ja, alltså menar du om jag har träffat... Ja, har du familj och... Ja, herregud. Jag träffade min fru för 20 år sedan. Ja. Gifta och två barn. Två tjejer. Så att det har funkat. Mm. Det funkar. Även under småbarnsåren funkar det bra med att spela. Ja, men det har ju nästan varit bättre att jag har jobbat som DJ. För då har jag varit ledig på dagarna. Och fortfarande så är det hämtar jag barnen eller de kommer hem klockan 2 och vi käkar lunch och jag lagar middag. Och alltså det var ett helt annat sätt att vara med dina barn. Mm. Så att jag rekommenderar att bli DJ så kan du ta hand om dina barn. Bli DJ så kan du ta hand om dina barn. På dagarna. Exakt. Ja, det låter smart. Det låter smart. Det är en smart grej. Vad har du för drömspelningar? Har du gjort dina drömspelningar än? Nej, inte drömspelning. Jag vet inte vad. Drömspelning. Gilla på någon stor arena kanske. Om man står och kör de låtarna man vill live då. Inte som alla andra. Men Ultra. Fett. Ja, kanske. Nej, jag vet inte. Nej. Man är så sugen på det längre. Nej. Man har gjort det mesta. Wembley Arena med tävlar där VM. Och 12 000 pers. Så då är man lite svettig. Ja, jag var så nervös. Jag kommer knappt ihåg vad jag gjorde. Men det var bra uppladdning. Kom på scen, började spela nästan blackout. Kom inte ihåg riktigt vad jag gjorde för något. Och sen, men då var det tur att du satt i ryggmärgen. Ja, det satt i ryggmärgen, ja. Det är alltid någon liten tejpning. Det är alltid någonting som inte stämmer. Men jag tror inte någon DJ har satt sitt program till 100%. Nej. Så det är alltid det fallerar någonstans, något litet. Och det är, om du lyssnar på alla mixar som DJs har gjort genom alla åren, så är det alltid någon liten jäkla grej som... Det måste ju vara nervositet också. Ja. Mycket. Ja, det är... En gång så... Det var en SM första gången 87 där. Så åkte till Finland och då skulle vi ha en uppvisning då. Fick bra betalt och sådär. Och så skulle vi köra. Och så började nålarna hoppa. Så, vad är det som hände? Man har slängt på ljuset så starkt så att skivorna, de började böja sig, vet du. Åh, satan. Så att det var bara tacka för sig och gå därifrån. Då blev det jättevarmt alltså. Jättevarmt var det. Så skivorna böjde sig. Ja, då var det inget att göra. Nej, det var inget att göra. Det var tack och hej. Ja, då... Helt galet. Då går det inte att pressa. Det går inte att pressa ner dem. För nej. Då är de förstörda. Så början av mixen där, då det kunde man inte göra. Men jag kunde fortsätta sen då. Jag fick improvisera lite. Jag fick sänka lamporna och sen gick det att köra. Ja, helt tokigt att lamporna var så varma så att skivorna böjde sig. Så att lamporna nära då, eller? Nej, det var på en scen. Jävligt starka lampor. Ja, de var skitstarka. Ja. Så det var helt galet. Så man har gjort haft ett sådär uppvisning i Norge, Danmark, Finland och sådär. Just SM-åren där. Men är du fortfarande så här showig eller när du spelar? Ja, det beror på. Mm. Kör du vinylkvällar någon gång själv? Så här, eller? Nej, det har jag inte gjort. Nej. Jag kör ju som vi snackade om förr med datorkontroller. Mm. Men det har ju ganska mycket effekter och så. Och du har ju 4 spelare och det går ju faktiskt att slänga i vokaler, lite trummor och... Det nya som kommer där stäms. Jag har ju testat lite. Och det kan ju vara ganska bra, men för tillfället är det bara skitlåtar som släpps på stäms. Ja, jag har också upptäckt det. Ja, det finns ju inga riktigt bra. Kommer det bra moderna grejer, då kan man ju ta vokaler och man kan ta trummor därifrån och synta därifrån och mixa upp. Ni som förstår alltså, ni som jobbar som DJs. Ja, just det. Ja, men stäms har vi förklarat i något tidigare avsnitt, tror jag, vad det är. Så här. Ja. Tror det var Stene som gick på oss och stäms var för någonting. Så. Ja. Det är egentligen som mixade spår, kan man säga. Ja. Rena spår med, kan vara bara trummorna från en låt, bara syntan eller bara sången eller så här.
Det kan vara ganska kul att jobba med i framtiden då. Jag tror många kommer göra. Ja, det kanske är en naturlig utveckling att... Kan vara. Än att bara byta musik och liksom börja live-remixa. Det gör man ju för sig idag också. Men... Ja. Jag tror stora problemet med det formatet är att jag tror att artisterna vill släppa iväg sina masteringar på sina grejer. Så att de här stora grejerna kan vi nog glömma. Det är med teknobolagen, housebolagen, de här små där som skiter i det. Mm. Eftersom det inte handlar om så mycket pengar. Jag gör inga pengar på att släppa musik längre. Men man gör inte det. Nej. Man gör inga pengar på att remixa musik heller längre. Nej. Sägs det. Ja, du hålar ju lite pengar. Men det är ju som visitkort, tror jag. Allting. Alla låtar och remixar är ju mer som visitkort. Mm. Du kan hamna på Ultra och göra en 100 eller någonting. Då är det ganska okej. Men då kan det vara värt det. Men har du varit i Europa mycket och spelat i världen? Eller? Nej. Tävlingarna var det ju ganska mycket i Tyskland. Jag åker ju till Österrike en gång per år, 3 veckor. Där kör vi på en afterskibar och där är det bara housemusik. Mm. Väldigt intressant. Och det gör fortfarande? Det gör fortfarande. Åker skidor och spelar musik? Ja. Fan vad gött. Ja, det är afterskibar 4 timmar per dag. Härligt. Så kör man varje dag. Ja, men det är riktigt gött. 20 timmar ledigt till 4 timmar gig. Ja, ja. Men låter ju som ett drömjobb. Ja, ja, det är schysst. Och så är det 20 dagar i sträckorna sen. Ja, 20. Ja, 3 veckor då. Mm. Så att då får man ju vila sig från familjen lite och ta hand om sig själv faktiskt. Så att, nej, men det är det mesta utomlands. Man får hålla lite smågrejer då, men det går ju inte. Man kan inte åka bort hemifrån. Nej. Man kan ju inte ens åka till Sälen en vecka för den frugan gnäller. Nej, skämt åsido. Hur gamla är barnen? De är 11 och 13 nu. Ja. Så att, börjar ordna upp sig lite. Ja, de var med i Sälen nu i vintras och minst ingen lär sig åka snowboard som pappa. Så att det är bra. Ja, du åker snowboard? Ja, herregud. Ja, ja. Skidor, det går ut. Är det en gammal skateboard? Ja, jag körde lite. Inte mycket, men snowboard är ju verkligen känns ganska fritt. Mm. Men då måste du gå ner för naturligtvis hela tiden. Man kan ju inte skroa, det är ju kass. Ja, det är väl en förutsättning att det är lite nerförbacka. Vad heter det? Då, under de här åren du har jobbat nu då? Vad tycker du har varit svårast med det här yrket? Krögarna. Mm. Ställer ibland orimliga krav. Man ska göra det och de tror att nu kommer han fylla stället. Men så enkelt är det inte. Nej. Vissa ställen har ju sina namn och de funkar. Det spränger av vem som spelar. Mindre klubbar. Visst, tar in 100 pers, då kan ju namnet göra lite då. Mm. Jag får dra en 10, 20 pers, 30 pers, 40 kanske. Extra. Ja, då betyder det ganska mycket om det är någon liten bar eller någon liten klubb. Men istället så tar jag in 800 pers och DJ Mikro fyller ju inte. Nej. Inte även, som jag har hört nu, de här Albin Meyers och de här gubbarna, de fyller inte de här stora ställena heller längre. Nej. Just EDM-grejen, alltså... Piptechnon eller vad det kallas för. den är ju börjat försvinna och det är jag jätteglad för då. Ja, har du inte riktigt gillat den? Nej. Väldigt opersonlig musik. Så hör man de här ghostwriter som skriver alla låtarna till de här artisterna som är stora. Så det är, man märker att det inte är någon känsla i låtarna utan det är bara för att tjäna pengar. Bas och dropp. Ja. Och bas och dropp. Ja. Och så ett jävla pipljud som förstör gärna på en. Ja. Och så är det samma gubbar som är med överallt. Och så är det olika artister bara på omslaget. Ja. Eller omslaget. Ja, det finns inte så mycket omslag längre. Men... Nej. Ja, det är verkligen så. Faktiskt. Så att det är nu housemusiken som börjar komma. Jag alltid gillar disco. Mm. Det är så glatt och ganska bra tempo. Mm. Och så som hiphop då har ju kommit starkt igen då. Mm. Och det tycker jag är jättekul. Och även den här nu-discon och indie-svängen. Ja, den är ju... Den nordiska är ju väldigt baserad på gamla låtar som man gör om. Väldigt. Ganska trevligt. Kan både unga och äldre gilla då. Ja, just det. Alla kan vara med. Ja, faktiskt. Faktiskt. Men egna... Du sa att du hade producerat och remixat lite grann. Det är inget du liksom har... Det var inget du fortsatte med. Nej, faktiskt inte. Varför? Jag vet inte. Ingen aning. Det har inte blivit av bara. Nej. Lathet. Ja. Disco bara. Spela... Jag vet inte. Ganska enkel av mig. Jag behöver inte stå på värsta ställena.
Jag tävlade 89 på BCM där. Då frågade de mig faktiskt den sommaren om jag ville komma och spela bland tre andra discjockeys. Tyckte jag att lönen var för dålig, så jag sket i det. Men med facit i hand så har jag nog stannat där ett år och fått lite lära känna lite stora discjockeys, så kanske utvecklas därifrån. Ung och döm, vet du. Hade tjej hemma, vet du, då drog man hem. Och gräset är alltid grönare än någon annanstans. Ja, såklart. Men har du skrivit någon egen musik också, eller? Nej, jag vet inte. Lite remixar bara då, när det begav sig som mest. Ja, just det. Jag vill ju börja nu igen. Jag har ju lite idéer och sådär som jag vill forma. Jag har ju ganska brett kontaktnät. Mm. Inte så konstigt. Nej. Efter 30 år i branschen. Ja, exakt. Jag började 85 professionellt och leva på det. Ja. Så att, vad blir det nu? 31 år har levt på det. Mm. Det är ju ganska... Det är bra. Ganska bra. Det är inte så många som... Nej. Har klarat det. Nej. Jag sa förut, det sjukaste är att nu spelar jag aldrig spelat så mycket som nu. Nej. Det är helt sjukt vad folk ringer. Jag kan göra 3 gig på en dag. Mm. Kan stå i klädesbutik på dagen, köra after work och sen köra kvällen då. Mm. Så att, jag är inte riktigt lika påpassad som du, men jag kan också känna igen det där att man spelar mer nu än när man var 25. Ja, ja. För att, och jag tror att det är återväxten på DJs som klarar av att spela den här bredden. Mm. Den är väldigt dålig. Finns inte. Den är nästan obefintlig. Ja. De kommer med sin sticka och så har de sina topp 50 Electro House låtar. Ja, EDM-låtar. Ja. Så bränner de den på en timme och sen har de 3-4 timmar till och döda. Mm. Vad ska de göra då? Nej, exakt. Och då går det åt skogen. Men jag gjorde ett gig igår, säger jag nu, det var nationaldagen igår. Ja. Här lyssnar väl vi på senare, kanske i höst. Men, och jag menar, jag står och spelar liksom Real Group och Ida sommarvisa för att kunden skulle ha det. Ja, man måste ju göra så. Ja, herregud. Herregud. Ja, jag hade i lördags hade jag spelat på 50-årskalas. Mm. Lite folk man känner. Då var det verkligen, början var det 70-80-tals disco och sen när klockan var 2, då ville de ha lite Dunka och Avicii och sen var det ju bara, sen var det bara att köra och sen var det att köra nya elektrogrejer och sånt där. Det händer i luften och de bara hoppar och skriker och även om de inte vet vad det är för något så tycker de det är roligt för de är så ganska onyktra. Jo, men då har man ju ändå tillgodosett allas behov med 70-80-tals disco först. Och sen. Börjar jag. Och just det här, han gillar Barry White, den här killen. Men samtidigt så gillar han ju Rolling Stones. Och, alltså, det blir en jävla mix av låtar. Det är det som är kul på sådana här fester. Ja, men det skulle jag fråga faktiskt. Har du gjort mycket sådana egna mobilgig och sånt där? Mobila jobb eller mycket, mest klubb eller...? Mest klubb, 80-90% klubb. Mm. Jag tar gärna bröllop och 50-årsfester eller 40, vad det är fester. Men då får det vara väldigt bra betalt. Mm. Och bröllop är ju, tycker jag, väldigt viktiga spelningar. Man sätter ju standarden för vad de kommer att känna resten av sitt liv. Ja, precis. Exakt. Så att det är ju ganska mycket arbete. Jag har ju kontakt med dem hela tiden. Får listor på musik och vad jag ska spela för något och... Vad de ska ha för vals och hela det här kittet då. Ja, jag har ju spelat på serbiska, på kurdiska, på sådana bröllop också. Men det är ju väldigt bra betalt. Men då får du verkligen gå igenom musik och ha koll. Mm. Så får man en lista på musik man aldrig har hört talas. Ingen aning. Så man får på något sätt få tag i de grejerna. Och... Ja. Men så som DJ som jobbar så länge, då har man ju ganska bra öra för vad som låter bra och dåligt. Mm. Då kan man ju faktiskt även hitta andra grejer. Då går man in på de länderna och gå igenom deras topplista och plocka låtar därifrån som man tycker låter bra. Mm. Det har faktiskt funkat varenda en gång. Ja, då blir man väldigt populär. Ja, det är jättepopulär. Folk ringer kors och tvärs, man får ju tacka nej, man orkar inte det. Nej. Det är ganska slitsamt. Det är gött att komma till klubben som du säger, en sticka eller ha med sig en dator och bara koppla in. Mm. Så kör man. Det är lite, så vet du ungefär vad du ska spela. Men du har du något eget PA också eller? Nej, jag hyr hela tiden. Mm. Jag har ju ganska bra dealar. Man samarbetar med så mycket folk. Så att... Men du har aldrig haft heller egna? Nej. Nej, man har ju 2 1200-verk hemma. Och... Ja, som står och samlar damm. Ja, faktiskt. Man har sin controller och man kan sitta hemma. Ja. Det är bara 2 aktiva. Så plugga in det i kontrollen så kan du köra hemma. Så man kan göra spellistor? Ja.
Det är ganska, ganska skönt. Men förbereder du set ofta i traktor och lägger aldrig upp? Aldrig. Jag kommer dit och ser vad det är för något. Ja. Det är intressant, för det är väldigt, många jobbar väldigt olika. Ja, nej, aldrig. Som den här klubben jag snackade om förra tisdagen. Mm. Det blir det mer att man tar en pott med låtar. Man plockar upp kanske 100-150 låtar. Ja, det här känns bra. Och sen spelar man utifrån det. Mm. Du har ju ingen lista, men du har nästan plockat ut på ungefär vilka låtar du vill spela. Där är ju ganska pinpointat på vad du gillar, vad du vill spela. Men aldrig att ja, den låten efter den låten och den mixen låter bra där. Alltså inte på det sättet. Nej. Men den biten tror jag man har gått förbi för länge sedan. När man har hållit på så länge. Mm. Jag kan göra 3-4 mixar i huvudet redan innan och veta, ja, har det den känslan då? Och sen poppar det upp olika låtordningar och mixar i huvudet. Så hittar man i sitt katalog. Ja, så vet man redan innan när man slänger den låten, så vet man den, om jag slänger in den så kommer jag få den effekten. Slänger in den så blir det den effekten. Så man vet ju redan innan man ens har börjat spela låten hur det kommer kännas och låta. Och så ser man vad det är för folk på stället. Ja, och så vidare. Ja. Det är ganska skönt. Det har man ju. Bara ha en pott med musik. Och det är det som är den största styrkan på folk som har hållit på länge. Att vi kan läsa då, publiken. De många, de, som vi sa, de kör sina låtar. Det spelar ingen roll vad det är för folk. Ja, det ska bara låta på ett sätt. Och sen så kör man. Ja, definitivt. Om du inte hade blivit DJ då, Robert, vad hade du gjort då? Så om du inte hade blivit DJ? Vad skulle inte? Du, har du något sånt? Ingen aning. Frisör? Nej, skämt och syr. Jag vet faktiskt inte. Säkert något med musik, antagligen. Ja. Sättat på någon mastering-studio eller något sånt där? Skivaffär. Nej, skivaffär har jag haft. Jag vet inte. Det vet man inte. Säkert något med musik. Eller med folk. Man är ju ganska bra för att snacka med folk och ta folk, tror jag. Vad gör du på fritiden då? Inte mycket. Nej. Laddar ner musik. Sover och jobbar. Sover och jobbar, laddar ner musik. Ja, familjen då. Mm. Men det finns inget sådär att jag stänger av 2 veckor om året och åker ut och seglar eller? Ja, nej. Nej, faktiskt inte. Jag gick på semester. Vi drar till Turkiet nu om 2 veckor. Ja. All inclusive. Ligga i solstolen. Lyssna på musik. Lyssna på musik. Sippa gin tonic. Äta god mat. Typ så. Nej, men med musik. Jag tror att nu till hösten jag ska börja med att göra lite musik. Tror jag. Testa. Ha lite idéer. Och EDM. Så. Ja, nej, men det får bli house, ja. Disco house, mycket sånt. Mm. Få inspirationer av gamla låtar som man har spelat som inte är använda än eller söndersamplade. Nej. Lite så, jag vet inte, vi får se. Men du har idéer? Ja, jag har mobilen och sjunger in eller skriver ner lite idéer som man har. Mm. Man kan använda sig av. Testa. Det funkar ju visserligen med alla DJ, så varför ska det inte funka för mig som håller på så länge? Ja, det där brukar jag prata om ganska ofta. Det är ju väldigt konstigt, för det är egentligen den som styr dansgolvet som borde göra musiken också, som vet hur det ska låta och vad som funkar. Ja, verkligen. Så har det ju blivit av och till, men jag menar, förut så skulle man spela en hit, men det var inte DJ:n som hade gjort den. Men nej. Nu är det tvärtom. Nu är det tvärtom, ja. Ja. Nu sätter man standarden och sen... Jo, men jag tror ju att hade man kunnat tjäna pengar på sina skivsläpp, så tror jag inte Avicii och de här gubbarna hade åkt ut och spelat lika mycket som de gör nu. Nej. Det är ju där de tjänar pengarna nu för tiden. Mm. Men han ska ju sluta turnera. Ja, han orkar ju inte mer. Han har gjort sina pengar, tror jag. Jo, det ska köttat i 2 år, vet du. Ja, herregud. Hur gammal är han? 25? Ja, han behöver inte göra något mer. Nej. Han har gjort sina pengar. Han har Zlatan. Ja, så kan han hålla på. Teknisk utveckling då. Från vinyl till CD till USB. Aha. Och vidare in i cyberrymden. Ja. Jag har nuddat vid det lite, men hade du svårt att adaptera dig till ny teknik när den kom? Nej, jag tror inte det har med svårt. Jag tror man är lat. Mm. Man är väldigt bekväm. Man kan det man kan. Så, nej, nu kommer det format. Och nej, ska man hålla på och lära sig det? Ganska enkelt när det väl kommer in. När jag gick över till exempel med dator och så. Tyckte jag, playlist och hur ska jag hitta låtarna? Man är van att bläddra i casen och... Men man lär sig det och det är mer du. En vanlig sak. Ja, det är du som gör ordning i dina listor och sådär. Framtiden
tror jag du kommer ett lösenord till din krog. Och så knäppar du in upp i luften och så har du dina playlist. Och så börjar du spela. Har du en skärm så kommer du upp dina playlist, dina låtar, dina minnesbanker och så spelar du. Mm. Det tror jag. Du behöver inte ha med dig någonting. Nej, jag tror du kommer med ett lösenord bara. Mm. Jag tror lurar och allting finns på plats. Jag tror du kommer med ett lösenord och så spelar du dina låtar och så loggar du ut och så går du hem sen. Ja, det låter ju jävligt bra. Det låter ju smidigt i alla fall. Ja, men det tror jag. Det tror jag är framtiden, helt enkelt. Du behöver inte ha med sig, inte ens ett USB va? Nej. Och inga hörlurar. Nej. Ja, men det tror jag verkligen att... Du har väl också släpat några vinylbackar i dina dagar? Herregud, herregud. Alltid med sig kompisar med, som fick bära och hjälpa till att bära. Eller hur? Ja, ja verkligen. Och backa till med bilen och pytsa. Ja, verkligen. Du Micke, då ska vi... ska vi tänka oss att nya DJs då, vad ska man skicka med dem för att de ska lyckas, tror du? Nya DJs idag, vad ska de göra? Lyhörda. Mm. Det är svårt. Lyhörda och använda sin känsla som man har när man spelar. Alltså att man känner verkligen vad publiken vill ha eller känner av stämningen. Alltså det spelar ingen roll om du spelar hårdrock eller om du spelar techno. Alltså just så. Få den stämningen, den lyckan på golvet. Mm. Det är det man ska tänka på för det mesta då. Mm. Jag vet att Robert Watts sa att man får aldrig glömma att man har ett serviceyrke. Ja, herregud. Ja, ja. Det är ju, ja, det är såklart det, man har det. Och, men det beror ju på, som jag sa, spelar man klubb är inriktat, då går det inte. Nej, men då är man ju där för den sakens skull. Ja, det är så när jag spelar på lounge, våning 2, där kör vi bara hiphop då. Ja. Då kommer det folk, ja men kan du spela Macarena? Ja, jag är ledsen. Du får gå ner en trappa. Du får gå ner en trappa. Ja. Här kör vi tung hiphop. Mm. That's it. Men jag vill vara på det här golvet. Jo, men då det är jag som bestämmer. Det är jag som är gäst. Jag har betalt entré. Jo. Ja, men du kan gå ner, tyvärr. För krögaren har bestämt någonting annat. Ja, exakt. Det är du som jag har betalt in för att få en upplevelse som vi har på den här krogen. Exakt. Då kan inte vi ändra för att en gäst vill ha det. Så att... Nej. Det är ju en sak om det är en småstad. Ja. Här, men det är en storstad som Göteborg. Det är bara att gå till ett annat ställe så du får exakt det du vill höra. Ja, ja. Då får man ta reda på vad man är på väg och vad man ska till. Det är ju... Just det. Verkligen. Nej, men Robert har rätt. Det är serviceyrke. Det är ju nästan som att spela på ett bröllop. Ja, ja absolut. Hela tiden. Ja. Man måste verkligen vara lyhörd för vad publiken vill höra. Ja, verkligen. Om det inte är som du säger. Att det... Jaha, Robert. Vi tömde ut här ganska fort, kände jag. Känner du att du har någonting du har fått osagt? Ja, nej. Gillar det mesta man har gjort. Nej, jag tycker det låter bra. Ja. Det har vi sagt än så länge. Ja, det är bra. Men vi får se om det blir... Vi får väl kanske ta en ny sittning om 2 år om det hänt något nytt. Ja, men då står jag nog på Ultra och kör lite goa låtar. Eller hur? Ja, visst. Ska bjuda in dig. Ja, det är bra. Du, Mikro, tack för att du var med i Backspin. Background, you know my new sound. Just, no, what's my definition?